Dag 65. En förkunnare med tryck. Jesus är otroligt slagfärdig och pricksäker i sin förkunnelse. Låt mig ge dig några exempel. Han säger bland annat att vi hellre ser flisan i vår broders öga fast vi har en bjälke genom vårt eget. Ingen kan undgå det komiska i bilden när en människa med en balk rakt igenom det egna huvudet försöker upplysa en medmänniska om att han har smuts i ögonvrån. Han kunde lika gärna ha sagt att vi ofta ser problem hos andra men blundar för våra egna svagheter, men då hade ingen kommit ihåg vad han hade sagt. Eller när han säger att det är svårare för en rik att komma in i Guds rike än det är för en kamel att komma in genom ett nålsöga. Kan du se det framför dig? Tänk dig hur en skumögd skräddare griper tag i nacken på en kamel och tror sig kunna baxa det stackars djuret genom ögat på en nål. Han kunde lika gärna ha sagt att rikedom är en fara för själen, men då hade ingen kommit ihåg det. Eller när han säger att man inte ska kasta pärlor för svinen. Det säger sig självt att det kommer att spåra ur. Den som försöker pynta svin med släktklenoder kommer att bli grymt besviken. Grymt. Han kunde lika gärna ha sagt att man ska tänka på vem man delger känslig information, men då hade vi glömt bort hans ord. Orden om bjälken och flisan, om kamelen och nålsögat och om pärlorna och svinen var från början någon sorts stand-up preaching av Jesus från Nasaret. Idag har stora delar av hans undervisning status som talesätt, fast många inte längre vet vem som är källan. Gud välsigna dig den här dagen.